Ülesse! Eluga! Kiiresti! Martin Pajusaa! Kohe tuli kohe. Välja magamiskottist! Tulge nüüd! Här är sista maten. Det är ännu här. Kutsumaan yksi viileivä kikkara. Se on nyt siellä muistissa sulla on terve liitterve kaasaskanta körpes. Joo, paramaraisen terve kaasaskanta tulee aina. Ja juttu oli jo sellaista. Jag ska leka lite över. Jag passar ner. Nej, men det var ju så att jag har en syster. Oj! Oj, Julius. Vad tycker du? Jag har kollat som det plast i björn. Så ska jag sen in i sån här mjölkförpackningar. Ma ei ole veel ära läinud kuna, aga Kõnnid. noh, see räägib ka võrrudel on selle lapus. Ötsi. Så kan det gå. Så här. Mamma kommer att vara glad. Aj, jävlar. Du skulle få i mig. Och vad händer om vi inte får vatten? Under en sån här nödsituation. Slöja. Det är farligt det här med vattenbristen. Det var ju det att när vi inte har något vatten, när vi inte tillför vatten, så sjunker då vattenhalten i blodet. Cellerna ger sig ifrån vatten till blodet då för att kompensera det här. Cecine, ett salt. Ja, kui se on liiga palju, ma ei tea, kuidas see kõhule mõjub, aga det smakar bäst, det går inte att dricka. Ma skulle lägga jättemycket. Sa vuntside läbi ajad läbi seda, kuidas see joo. Siin keedetud vesi ja see värv oleneb sellest, et on jätki kohti puru ja nüüd see on kuskil soe, aga det smakar lite fatt, va? Lite avslaget. Så ser det bäst som keedet. Ja ma näitan teil seda vahet pärast ja ma gör. Ei, encelliga. Ja. Ja. Seda ma. See on umbes samasugune välja, mis käib. On siis aktiivt kool. Ja kuidas seda siis tuua taevakene? Ta ei pulgaga. Ja just. Ja siis, et see ei põletaks läbi, ma ennem lasen alla paar sekundit siin. Nii. Ma lasen. Det är ju ett enda sammanhängande system. Och vad man då ska titta efter, det är i första hand de här skotten. De som ska bli nästa års vass. Det här är någon slags hundlokeliknande grej, så den låter man bli. Men man känner igen dem på att de är mörka i toppen och sen lite rosa så här. Söt kärna. Den smakar faktiskt socker. En av de få kolhydrater som smakar socker. Det här luktar det där lagom roligt. Det mesta. Men det finns alltså skott och vi kan bryta loss och får ni smaka på dem. De kan vara antingen så här stora eller så kan de vara betydligt mindre. Men de ser ut ungefär som björnflor ungefär. Diagremangen. Ja, hur ser den då? Jag fungerar.
Den här hårda spetsen, den måste man alltså skala bort. Och sen innanför då så finns det en mjuk kärna. Det kan du smaka en liten bit och skicka vidare. Man skala bort den också. Ja, man ska kunna liksom dra av de här hinnorna. Ja. Jo, men den ser ut sådär, du vet, sådär sprätt. Den är blommor, va? Samma grej växer i vassen här. Jag tänkte först att det var sån här läskig, jag heter med henne, som var så giftig. Behöver inte laka surringen och äta precis som den är. Och en flygplansbesättning som hoppade i Kanada, som man hade gett upp hoppet om att hitta. De levde en månad på sån här tuschlav. Det smakar dammigt papper till att börja med. Det finns en till. Kan praktisera sånt som är normalt. Denna sidan kan vi öppna lite större. Det här är radiodelen, det Niin, että teillä on nyt kyllältä aikaa, että valmistetaan oma etapivakit. Ja ma ei tea, kui palju kasve me õieti leiame sealt metsast. Kui on õnn, siis on seal olemas nad, kes kuulub kuhu gruppi ja kes lähevad täitsa üksinda. Jag kan skriva upp grupperna. Me kirjutame siis üle. Siis ei leia teda enne kui järgmine päev ja see oleks ju tõesti hull. Ei, nämä väike onnikene. Mustikkaista käy välja ulattaa on lounaa säes. Knaskat. Jaha. Quintus Helge, kom. Fråga, har du hittat några kojare? Ja. Svar ja, kom. Ner bilfrågas, kom. Ja, det har vi. Kom. Vi får märka upp... Det smakar. Ljummet lever. Det är mycket klorsmak. Visst har lätt i den precis. Smakar perfekt. Smakar inte ens lera nästan. Nästan. Vänta då tills du börjar få ont i magen.
Mustikaid ja jänesekapsaleid ja need olid hea. Ma otsisin kohta siin, aga nii palju on ümberringi. Tabletten nu. Kom. Har ni någon just nu jag hittat som behöver frågastan? Vi gav vår sista till Dickman här. Kom. Jag hade uppfattat att vi får hämta de här jodvattenreningstabletterna ifrån lägret. Kom. Ja, det är uppfattat. Klart slut. Så knubbades med sovsäckar. Men Harry var skitorolig då när han var där, bara för att det var så pass råkallt där vi var. Jaha. Och sen så, ja, så liksom, bryta strånfiltarna och se till så inte fryser och fryser och kunde gå tillbaka till läget och så här. Ja, han var verkligen orolig. Och sen så, ja, sen kom Jusse och Nubben med så här sovsäckar och liggunderlag. Fast de tog vi inte givetvis. Ma olen siin ma tahan tule peal veidi ja külm oli. Ma tegin tule ja siis sütte peale panin kuusoksa. Ja. Det är varmt som tusan. Det är i och med att massa grader i sönder, va? Så den sovsäcken är fruktansvärt. Det är helt görskönt, bekvämt helt enkelt. Här kan jag ligga hur länge som helst. Måste vi gå hem. God morgon. Alldeles underbart. Lite kallt om fötterna kanske. Annars är det bra. Oh ja. Oj. Och natten har varit? Ja, det är god. Lite svårt att sova i början kanske. Framåt morgonkvisten så gick det bättre. Det är klart. Det är sanning med modifikationer. Ja, men sen har vi metod nummer 2. Så. Okej. Ska inte filma det här goda vattnet också? Jo, det kommer. Okej, klara, färdiga, gå. Fint då. Jävla finsamma läget där. Man ser onekligen något. Trevligt. Det var benen ju då. Som lutvatten. Ja,
Har ni druckit en massa vatten eller så? Ja, det är så där. Jag har ingenting. Lånade min den och började promenera tidigt i morse. Så det är sån Visst är det bra att det bättre mahla, man ska mahla. Det ska vara lite kort så att det inte. Nej, men så här, man kom då. Ja, som då så det. Ja. Ja. Så ser det ut som vad? Pass. Det var för strumpan. Du zoomar in på det. Ja. Ja, Vincent, mitt och då inte är det på längre. Anne Picotteri. Lena läser. Peter Pöran, Pelle Paki, Tarmo Tihanen, Ilmari Netto, Anton Kanalu, Juha Juhe. Hallå. Det var ju precis som kampen. Ja, vi har med det här. Kom tillbaka! Jaksåga! När vi sen gör bytena så kommer alltså rotorna vara igång hela tiden, va? Och det låter lite stressande det där ljudet, men bli inte stressad av utan ni som kommer ner med maskin, sitt kvar när jag har gått ut. Så släpper jag ut er allihopa på vänster sida. Och så går ni bort därifrån. Och det nya gänget kommer till på vänster sida.
bomb i faggot. Oj, oj, oj. Mare Nostrum. Hänger med Maren. Kan vi hoppa bomb här? Ja, hoppa bomb! Nej, det går inte att hoppa bomb. Ja, ja. Hoppa på. Gör något vackert. Kommer det en till? Nej! Kom du! Jag är alla tvåliga händer så jag blir tvungen att hoppa. Jag är en jävla lugn. Vem skål var det? Snart på där så är Kom hit. Är det skönt, Mats? Fan vad skönt. Ja, det var nog hösten. Nej, på våren. Ljud. Så att... Jo, om det är någon som har sån freestyle-lurar. Ska det komma någon kille eller ramla ner från bryggan? Ja. Om det är dig. Det är puls, jag vet inte. Nej, det är dig. Jag kan det där, kör. Jävlar! Åh, pappa Vadras. Åh, har du zoomat in i björnen? Venus från Milorö. Ta ner honom. Det är lugnt, det är lugnt. Det är farligt. Och så ska han ligga på sidan. Men nu måste jag placera allihop. Kan vi försöka få upp honom på vägen till det jämnare där? Det är tystare och rent här. Ni är fram allihop. Ta i honom. Ska jag hjälpa dig? Vad skulle jag göra? Och ingenting mjukt sittande uppe. Ta det. Du får linda runt huvudet. Sätt på det borta. Det är ganska bra. Hej då. Skynda dig fast. Han ska också vara. Jag tar in i andra. Nej, det är bättre. Ja. Ja, men bestäm. Ja, men dra ner den lite mer. Dra ner de grejerna lite mer. Fort ska det gå. Så det räcker. Och så lyft hit spåren mer. Nu ska det vara lite bredare. Och så får vi hjälpa till att lyfta. Försök med rullen. Vakta handen. Med högra handen ihop bakåt, så får vi försiktigt där. Hur skulle man ha vapen? Det är inte bättre att lägga båda där så välter vi över. Ja, jo, det är bättre. Ta tillbaka det där. Bra. Så. Så, och så försöker rulla över honom här. Och ta försiktigt med den här. Ja, men det går inte. Lite närmare. Det tar så. Så. Högre upp, högre upp. Lyfta i höger hand. Så. Det är så den här. Så, kan du, varför lyfter du här eller någon annan? Han kan flytta upp.
Det är så här han ser ut när han kliver in i planet. Och när det gäller då själva nödutrustningen. Ja, fallskärmen, vet du var den sitter någonstans? Ja. Gör den? Så här, det är fallskärmen. Han har inte den på sig, han sitter. Ja, han sitter på livbåten med den som har på ryggen. Ja, han har fallskärmen och sitter i stolen. I det här fallet. Och likaså nödpacken då som man har med sig. Kan du visa vad du har av överlevnadsutrustning på dig, eller säkerhetsutrustning? Jag har kniv, vanlig stålmoka. Den nödsändaren han har i flytvästen, den utlöses i och med att han skjuter sig ut. Den reagerar på 6G. Nu har jag givetvis inte originalet här med tanke på det höga priset, men så här låter den i alla fall. Det är inte riktigt så högt. Det är en helikopter som söker honom. Så låter det ungefär så här högt då i högtalaren. Jag vet om ni på polishelikopter la märke till att ovanför instrumentbrädan fanns en svart låda med en lika så svart liten glasskärm. Och det är då den mottagaren som tar emot signalen från en sån här nödsändare. Man kan hitta en flygare på 5 meter när med en sån här nödsändare. Man räknar med att en flygare som anmäler att han har fått problem, han kommer att vara räddad inom 45 minuter till 3 timmar. Är det någon du vill hälsa till? Jag vill hälsa till mamma i Göteborg och till mormor i Borås. Ankaröv, du vet. Nej. Och snarva bataljon. Henkan i Kahos. Ja! Nia och läxa. Torr. Den tycker jag är bäst. Nej, jag måste ha stråk. Tycker på den låten. Vilken är bäst? Den som går ut som jävla. Ei tänään jo pyhäpäivi ole. Joo, eikö se ole? Tänään on 7:30 Jurbruksnytt. Det var mycket bra. Folket ska segla upp och lite ni RR-huset, men till det gäller resten av mitt Skellefteå. Ja. Hej då, hej mamma! Kommer det att snurra här till? Ja, me tahame tervitada Mart Niklusele, Auvaksile, Arne Brobergile, Henno Kirikmäele. ja muidugi väikesele Valdo Okresele.
Missä on Eesti-köiteräsken liittää? Tyri! Oikein! Even in a perfect world where everyone was equal as the bone fell right, working on the sequel and I'm giving you every day I write the book. Every day I write the book. Every day I write the Vet vad det står? Det är en livboj. Ja siis ma tahan ka tänada neid kõiki, kes on kaasa aitanud selle kursuse läbi viia. See on siis kõik need funktsionäärid. Lõbe ja Ivo, Josse ja Evi. Ja kes on tagaplaanid töötanud ja samuti meie peremaad, kes on teinud meil väga head tööd. Hendrik oli ka kaasas esimesel laadungil. Nii, nüüd kaelarätid. Me saadame need teile välja, kes
Det är bara att trycka på knappen. Ja, ja. Traditionaalne pilt Eerol, Eerol niisugune traditionaalne poos. Vi sitter ju vid bord. Ärge siis unustage jälle lehvitada ka. Nüüd lehvitage ja hüüdke midagi. Tervitage. Svea Liivkaarde sinna bussijaama. Seal on bussi lõpppeatus. Sealt saate edasi siis bussiga Kongsingeni rongijaama ja sealt edasi Stockholmi. Me jõudsime faktist hea ajas käima. Me mõtlesin, et 11:30 ajal, nii kõige hiljemalt 12:30 siit minema.